Ja, det har alltså varit, eller det är fortfarande demonstrationerna här på Sergels torg i Stockholm mot det kritiserade handelsavtalet ACTA. Och initiativtagaren till, det här, till den här demonstrationen är Adam Alfvén. Alfvén, förlåt. Du får berätta om initiativet till den här demonstrationen. Ja, det hela började väl med att vi fick höra om liksom, de här stora lagförslagen som var i USA. Typ SOPA och PIPA och det här. Man blir ju bara så jävla förbannad när stora företag försöker pusha igenom sådana här lagförslag och avtal bakom folkets rygg och ta liksom pengar över rättigheter. Jag tycker det är skamligt. Framförallt, vilket budskap är det ni vill ha fram här idag? Framförallt så är det ju friheten på internet, att man ska kunna vara anonym. Man behöver inte ha något att dölja för att vilja vara anonym på internet. Det var en riktigt skön kille som skrev i ett inlägg på eventet att liksom säga så här, eller att vilja vara anonym på internet, det är samma sak som att man typ låser toaletten när man går och skiter. Man har ju inget att dölja på toan liksom, men man vill ju inte att alla ska se det. Samma sak på internet. Det här avtalet undertecknades ju av Sverige den 26 januari av 22 medlemsländer i EU, men det måste godkännas av EU-parlamentet och det måste godkännas av Sveriges riksdag. Vad är det ni hoppas på nu? Vi hoppas att det här inte är den sista av många demonstrationer och att politikerna verkligen lyssnar på folket nu, för det är inte många som vet om vad som håller på att hända, men när de väl vet om det så är det inte många som verkligen tycker om det. Så att ha det i åtanke när ni väljer nu. Finns det ingenting som är bra med det här avtalet? Det finns väl några bra saker för folk som redan har mycket pengar. De kommer tjäna ännu mer pengar på det här. Vad kommer det här avtalet leda till om det går igenom? Jag tror att vi kommer bli en ännu mer fördummad befolkning. Där vi inte kommer kunna ta del av viss information som de här lobbyisterna inte vill att vi ska ha. Det här ämnet har ju diskuterats flitigt de senaste dagarna. Krönikörer har skrivit om det. Det diskuteras flitigt på Twitter. Och en del krönikörer tror till och med att internet kan dö ut om avtalet går igenom. Vad säger du om det? Är det så illa? Ja, inte dö ut tror jag. Men jag tror att många bra delar med internet kommer långsamt försvinna. Visst, ACTA kanske inte är så himla allvarligt som många tror. Det är ingen som kan spå in i framtiden vad det hela kommer handla om, men det är helt klart ett steg i fel riktning och det är inte där det kommer ta slut. Det kommer komma fler handelsavtal och lagförslag för att försöka hindra oss från att kunna vara anonym och säga vår sak. Och det är något vi stoppar helt enkelt. Sen så tycker jag även att media har varit jävligt dåliga på att rapportera om det. Majoriteten av Sveriges befolkning vet inte vad det här handlar om eller vad det är. Så att gärna, det upplyser jag alla medier till att rapportera mer om det här och inte bara när det bestäms saker. Rapportera och upplys svenska folket, för det är en uppgift. Du verkar upprörd. Ja, jag är lite upprörd. För folk har potential till att förändra saker, men det är svårt att göra det om man inte vet vad som händer. Stor uppslutning här idag i alla fall på Sergels torg. Du har dragit igång den här Facebookgruppen. 10 500 sa att man skulle delta. Det har ungefär varit 1 000, lite grovt räknat, här idag. Vad säger du om beslutningen? Ja, det är ändå rätt lyckat. Vi har fått själva målet med den här demonstrationen, det var ju att upplysa svenska folket om vad som verkligen händer. För som sagt så förs det här bakom stängda dörrar och vi tycker det är skamligt helt enkelt att det här ska kunna få hända i ett fritt samhälle som vi har idag. Det är demonstrationer runt om i hela landet idag. Det är på andra ställen också. Men här så har det varit flera mediebolag och tv-kameror där som har uppmärksammat den här demonstrationen i alla fall. Och, ja, vad hoppas du med den här dagen? Jag hoppas att folk blir inspirerade till att göra detsamma och starta en egen demonstration där de bor. Ta reda på vad ni har för rättigheter och vad ni kan göra för att sprida budskapet. Och berätta för alla, berätta för era vänner. Använd Twitter, använd sociala medier för att upplysa folk om vad som verkligen händer. För i dagens samhälle så är vi inte bara de som konsumerar, vi är även de som sprider och skapar information och andra saker. Adam Alfvén, yes. Som är initiativtagare till den här demonstrationen alltså på Sergels torg. Jag vill även uppmärksamma min kompis Marcus Sundin som hjälpt till att
Marcus Sundin, min kompis som också hjälpt till att skapa den här demonstrationen. Och de som har pratat här idag, det är EU-parlamentariker. Du kan berätta lite om dem. Ja, jag vill helst inte att det här ska vara någon politiskt inriktad fråga. För det här handlar inte om vad man tror på eller tycker politiskt sett. Det här handlar om ens frihet att kunna säga vad man vill och känna efter och tänka vad man vill. För jag är säkert trött på att allt ska handla om pengar i dagens samhälle. Det är dags att vakna och verkligen tänka på vad man tycker är rätt. Tack så mycket Adam, initiativtagare till den här demonstrationen om det kritiserade handelsavtalet ACTA, alltså som man har demonstrerat för eller mot här idag på Sergels torg. Och det här är ett handelsavtal som det är internationella åtgärder mot varufalsing och piratkopiering och som har kritiserats hårt de senaste dagarna. Vad sa du nu? Eller det här avtalet. Det har kritiserats, ja. Ja, det har kritiserats hårt de senaste dagarna. Ja, det tycker jag är bra, men det borde ha kommit mycket tidigare. Men det har inte kunnat göra för att media har varit så dåliga på att rapportera om det. Tack så mycket. Vi lämnar härifrån Sergels torg. Ni kan läsa mer om ACTA-avtalet på sajten. Och ja, vi säger så. Tack så mycket för att ni har varit med oss. Men det är motståndarsidan som kontrollerar agendan, så det här kan ändras till vilket håll som helst, så man får vara vaksam. Men på vägen dit så ska det genom ett antal utskott i parlamentet. Det kommer bli många tillfällen. Ja, Aftonbladet TV sänder alltså live härifrån demonstrationen mot det kritiserade handelsavtalet ACTA. Demonstration på Sergels torg i Stockholm. Det demonstreras runt om idag på flera platser i landet. Och det här avtalet är en internationell överenskommelse om gemensamma åtgärder mot varumärkesförfalskning och piratkopiering. Och kritiker menar att det här avtalet är ett av vår generations största hot mot grundläggande rättigheter som yttrandefrihet. Det är mycket folk på plats här. En av dem är Patrik. Patrik som säger vadå? Varför är det viktigt att vara här idag? Jag tycker att det är viktigt för att stå för våra grundläggande rättigheter då. Det är frihet på internet. Och jag skulle säga att jag är själv inte väldigt insatt i det här. Men att det är just att det är mot över. Det här är ju för att vi ska övervakas på internet. Vilket jag tycker är väldigt fel. Lika så som att du inte vill bli övervakad i ditt hem. Även fast väldigt många fall av misshandel sker i hemmet. Därför vill man ju inte bli övervakad där. Det är för samma skäl jag inte vill bli övervakad på internet. Det föregår brott där, men jag vill inte bli övervakad bara för det. Utan det måste finnas mer grund för att man ska bli övervakad. Du bär mask idag? Ja. Berätta. Vad sa du? Berätta. Det här är en symbol. Kan vi vinna och det ska vi vinna. Symbol för? Anonymous. Har du hört om dem? Därifrån. Det är många masker här på plats idag. Vad sa du? Ja, det är många som bär mask av alla demonstranter som finns. Det hörs inte. Vad sa du? Det hörs inte. Nej. Tack så mycket. Tack så mycket. Många människor tar sig ut när det är så här kallt för att visa vad man står för. Då måste politikerna fatta att ett nej är ett nej och det är inget sånt här vi vill ha. Det är ett steg i helt fel riktning. Stora företag borde inte få bättre tjänster för att vi ska ge dem pengar. De ska inte reglera internet för att ta bort våra rättigheter till information. Vi vill påminna om att de som fortfarande vill träffa fler likasinnande och fortfarande vara ute, som är Brunkebergstorgen uppe där Occupy Stockholm hänger.
gå gärna dit. Vi har förgångat schemat rätt ordentligt idag. Det är så jäkla kallt, så att... Raketen. Vill du köra den, va? Tack så jättemycket för att alla har kommit hit. Det är svinkallt. Så nu avslutar vi det här på traditionellt barnkalaset med Raketen. Nu kommer Raketen.